En av våra mest sålda förstärkare. En 5.1 förstärkare med väldigt många finesser och funktioner. Här är ett skyltexemplar då, som står i butiken som inte är inkopplat, men jag zoomar lite grann så att ni ser. Tre mickingångar, mastervolym, en separat basiskantbalans där. Och här är ingångsväljarna. Här kan man ställa eko, delay. Här kan man välja två kanal, tre kanal, fem kanal. Och här är en massa olika inställningar, loudness och allt möjligt. Och här kan man ställa olika DSP, alltså den inbyggda ljudprocessorn. Man har åtta olika inställningar. Och där har du också olika inställningar, mute, auto speech, olika EQ-inställningar. På baksidan med alla ingångar. Där. Och här är rejäla poolskruvar för alla högtalare, fläkten. Och här är strömintaget och följer med jordad strömkabel naturligtvis. Så det är en stor rejäl förstärkare med många finesser och fjärrkontroll följer med naturligtvis också.